hejsan allesammans och välkomna till en ny video på våra kanaler. Hallå! Idag är det onsdag, it's Wednesday update och vi har lite mycket spännande. Det är nämligen tre saker vi ska titta in. Ja. Det första är att James kommer inte ge dagliga lopp längre. Utan det kommer Syndra, hon som vi hjälpte med Bojma Sampinat att göra. Jo, och samma med stadsysslor att man går väl till henne då numera. Men James står kvar på sin gamla... Oj, där hackar du, det hör jag inte. Det är svårt att hitta, men om någon undrar var tävlingen är, it's there. Ja, så, ja, hon hackade där för mig, men att hon sa helt enkelt bara att James stod kvar. Ja. Men tävlingen har att gå till henne. Så, ja. Ja, precis. Det är Discord all sin ära här. Nummer två, när det var öppet hus, tror jag det var, så hade vi en dressyrtävling vid Jorvikstallet. Den är tillbaka, så vi ska väl... Eller ja, det vi ska göra med nummer tre kommer att ta oss dit ändå för att vår kära Skördebygd och Epona har fått sig ett lyft i sin utstyrsel. Ja, naturen då, inga byggnader, men alltså det är ju vart som Gyllenåsen och allt det där, så naturen har fått en uppdatering. Ja, och sen alla träden är ju inte direkt uppdaterade, för att det var ju som de sa att när de lägger in texturen på vissa ställen så uppdateras träden på vissa ställen också. Precis. Så vissa träd är väl nya, vissa träd har vi väl haft innan. Alltså, ja. Vi ska rida igenom och kolla. Ja, helt enkelt. Yes. Så vi köper en gång, jag är jättehärd. Jag tänkte säga, det är därför vi står här också med skärmen. Kamsi, kamsi, full fräs. Och man kan se redan nu, stenarna framförallt, träna som du sa är väl detsamma lite. Ja, jag tycker de ser ut lite som där på andra sidan vägen. Muren dock har blivit uppdaterad. Mm, den kan ha fått sig ett lyft, ja. Alltså, vad ljust! Ja, ni som tittar på vår förrunsas uppdatering vet ju att jag trodde att faktiskt var uppdaterad. Så jag är ju helt lost på det här. Men ju, man ser ju här texturen i marken är uppdaterad. Ja. Det vi hade tänkt göra är att ta vänster här och ta en liten rundtur typ hela. Vi får se vad vi orkar. Ja, alltså vi då. Kommer typ här över träsket har inte blivit uppdaterat. Nej. Men vi kubbar över till New Hillcrest. Upp till västra, ja vi ska ju till Jorvikstallet, men vi får se hur mycket vi springer. Ooh, look at the trees! De träden ser därmed uppdaterade ut. Och där är fjärilar! Jäklar vad här är fjärilar! Sorry, jag blev helt i helskotta! Det har ju skitmycket fjärilar. Butterflies! Okej, trädena... Längs med här och inne i husen där, eller gården verkar inte uppdaterade, eller jag blir inte. Nej, jag tycker jag ser det också. De hör väl till gården då antar jag, så de har inte fått upp det. Det jag vill kolla är här uppe faktiskt. Du vill ta och kolla. Och se om det har fått en ett lyft här uppe. Jag bara kubbar förbi. Stenarna har ju fått en uppdatering, ser man ju. Åh, oh, mysigt. Men här har alltid varit mysigt. Aj, sten. Alltså man ser att själva stenarna till ingången här har ju fått sig ett lyft. Det är mer en gång nu typ. Ja. Det kommer bli så. Ah, beautiful. Men här är det väl inte så mycket egentligen. Det är med stenarna här tycker jag. Träden. Ja, buskarna. Gräset. Åh, här. Åh, oh, jäklar. Nu så. Okej, statyerna har inte fått ett lyft, men alltså jag tänker att de är ju snygga som de är. Så de jag är inte inne hos statyerna, så... Men ja, alltså sen tänker jag att statyerna ingår väl i byggnader. Ja, precis. Typ. This is cool, this is cool. Jag this ser cool. Inte dig här. Jag ser på kartan, men... Ja, men jag tror inte man ser varandra här inne. Nice. Mysigt, nu rider vi ut. Det var inte så kul. Men då skiter vi i träsket och rider direkt till Nyhyggfest. Ja, så vi får rida genom träsket, tänker jag. Ja, en liten bit. Annars blir det svårt att komma till träsket till Nyhyggfest. Men som aj, sagt... Sten, alltså jag kommer inte ut härifrån. Träsket har ju inte blivit uppdaterat, så där kuter vi bara. Aj. Jag sitter fast vind där. Sitter du fast? Men de är ju uppdaterad sten, jag hittar ju inte vägen. Ja, men herregud. Där är vägen ut. Det är bara raka vägen. Nej, det var det inte.
Du måste uppdatera musiken in. Också. Nej, det där är vägen in. Alltså, Linda, jag är ju hellost. Jag skiter i din musik. Jag kommer inte ut härifrån. Eller är musiken kvar från statyn? Det är musiken från statyerna. Det. Ja, var lite mystisk musik. Alltså, var har du tagit vägen? Jag står på vägen här och väntar. Ja, det är från där inne. Vilken väg? Där. Den som leder mot träsket. Jag ser en vit plupp där borta. Jag sa till Linda innan vi började spela in, vi är lite yin och yang idag. Mm. En svart häst och en ljus häst. Jag vet inte om vi... Du paddock... Du, det är ju fasken en väg upp till paddocken. Har du inte sett den förut? Nej. Har den varit där länge? Paddocken? Nej, vägen här. Det är ju en väg som leder en upp. Den har vi inte varit där innan. Jo, kan hända kanske att den inte syntes lika tydligt. Nej, för att jag har inte gjort något fritt fall när jag kommit ner och upp från denna. Oh, ja. Men det är inte så mycket till den här paddocken. Det är väl staketet som uppdaterats på marken. Jag väntar fortfarande på det här wow-momentet. Liksom jag sa att vissa träd uppdaterade, men det har inte varit som god till exempel. Där det bara wow. Jag tycker träden är väldigt fina. Alltså det ser verkligen ut som typ lönnar, vet du. Alltså verkligen med löven. Åh, oh, fin alltså, duske. Ja, det är också lite nytt. Men jag tror att jag och Linda kanske inte reagerar. Alltså, vi reagerar ju. Men jag tror inte man reagerar på samma sätt längre. För att dessa träden är ju ändå träd som Silverglade har haft ett tag. Alltså några av dem. Mm. Så jag tänker att även om de uppdaterar det här så är det ändå något vi har sett i Silverglade ett bra tag nu. Precis. Och så, som sagt, vi kubbar bara igenom här. Ja. Alltså uppdateringen i Silverglade var ju verkligen wow. Alltså verkligen så här. Mm. Sen har ju God kommit. Alltså, så att man har ju vant sig lite nu. Liksom, att, ah, men God tror jag är för att den var så färgglad. Alltså där reagerar man ju verkligen för att den var så annorlunda. Ska vi ta vänster och sticka till stallet? Jaha. Oj. Så rid vi runt hela skiten. Aj. Alltså jag vill ju bli av med den här mystiska musiken. Jag har fortfarande den. Ja, jag med. Fina träd. Stänger av och på musiken. Det är mysigt. Träskträden som sagt har ju inte uppdaterats. Nej. Här verkar det inte vara så värst mycket. För det är mycket träsk här liksom. Mm. Så att här är det inte så mycket. Men här är det inte så mycket heller. Detta är ju inte alls uppdaterat. Jo, marken, jo, träden. Är de det? Träden är jag, gud ja. All right. Men inte de långa längs med vägen där, tror jag. I believe in Linda. Stranden tror jag inte vi behöver kolla. Så det är gräs och stenar. Och... Ja, jag ska testa stänga. Oj, vad musiken. Ja, jag får få med mig den. Jag sänker den lite. Från har det aldrig varit en stor plätt med sand här? Var är det? Ja. För det är när man letar efter skattkartan och allt det är ju. Men det letar man inte efter skattkartan. Jo, jag vet väl. Ja, jag vet fan. Men jag gjorde allt i vatten. Ja, så det är ju mest träd och buskar. Alltså ni ser ju stenarna här i marken har ju fått sig en bättre fixning. Här blev det lite grönare. Ooh. Ooh. Ja. Nu ser jag att det är uppdaterat. Nu ser man. Och där hör jag att jag ekar också. Alltså vi har ingen aning varför Discord leker Allan Ballan hos. Alla balla. Det är i alla fall inte uppskattat kan jag ju berätta. Oh, buskarna här blev rätt fina. Ja, det här var väldigt grönt och fint. Sen så tänker jag att New Hillcrest ändå är ett rätt nytt område. Mm. Så att visst att det har blivit uppdaterat, men det har ju inte sett så förfärligt ut från första början. Nej. Alltså det kunde ju varit värre. Och som sagt, inga byggnader uppdaterat, så Fort Maria är ju inte uppdaterat. Nej, här är folk. Look men det har fått sylgrusen av uppdaterade, jag vet inte. Kanske de är. Jo, det tror jag nog. De hade lite mer detaljer i sig. Ja, that's true. Kolla här, fint och grönt. Alltså jag gillar de här buskarna med blommorna alltså.
De där buskarna med vita blommor. Ger lite mer till det hela. Jag hade verkligen velat att de la upp någon sån här före- och efterbild så att man verkligen kunde se. Mm. Och så tänker ni, men ni spelar in och tar bild. Ja, jo, men... Kolla majsen. Vi raderar bilderna efter ett tag. Ja, gud ja. Majsen var skitkul. Det är ju uppdaterat om något. Ja, gud ja. Den har inte varit så innan. Fort Marie är ju inte uppdaterad. Nej. Jag vill ha, nu när de har uppdaterat det här, vill jag faktiskt ha ett quest med honom typ. Eller med hans, något av hans syskon, att han ska bygga klart den här bron. Så att den är, liksom, är säker. Visst att den är... Inte är farlig så, men alltså, ja. Fast det är den. Oh, jävlar! Nu svär vi inte. Vi ser jäklar här. Ja, men himlar. Men ja, herregud. Här kan man ta fina bilder. Då ska man gräva här. Look at this. Skotta, ja. Oh my gosh. Här fick vi den där, wow. Ja. Här och fina blommor. Här kan man ta många fina bilder. Ja. Alltså anledningen att man reagerar här också är ju för att här har ju bara typ varit sten innan och typ grässtrå. Har det inte varit buskar, bara att de har varit lite kala och typ? Fast det har ju varit sådana här små grön, alltså typ som den som är här. Ja, precis. Sådana här buskar har det ju typ varit, fast fulare. Är det värt att kolla här uppe, tror jag, tror inte det. Titta, så mycket blommor. Oj! Var det värt att kolla där uppe? Eller, alltså, han har fått en rabatt. Åh, herregud. Gula rosor. Nu får vi en ny musik. Men du? Ja? De har fixat träden här också. För att här var mycket mer tätt innan vid svamparna. Satan var coolt. Det är rätt häftigt. Ja, buskarna är inte uppdaterade. Jag gillar dessa svampringarna. De är coola. Häxringar, eller vad de kallas. Ja, häxringar kallas de. Ja, men gud, gillar blommorna så fint. Ja. De är rätt fräcka. Jag vill bara kolla den här lilla ön här ute. Ja, men kan du calm down? Nu är du före mig i häxlängder, hästlängder, längder. Ja, häxor. Nu snackar vi häxor här. Häxor, hästar och vad är du? För att saken är att nu missar du Epona. Eller ja, ja, alltså jag tänkte att jag bara sticker till honom, så vänder jag igen, så sticker vi till Månskärseby. För vi kommer ju ner där vid tävlingen sen ändå. Mm. Jag vill bara kolla hur... Alltså någon har gömt sig i buskarna. Alltså jäklar vad många blommor. Gud, vad fint. För här är väl bara gräs och det är inget mer så fancy. Det jag undrar är, vem tar hand om alla jäkla blommor? Är det GD eller? Jag undrar. Det här var ju inte så värst. Oh, där är få. Har det alltid varit få? Ja, här är alltid varit få. Är det uppdaterade få? Ja. Mm. Det är nya chips. Alltså det här är ett område liksom som jag vet inte riktigt. Vad är det för något? Det är ett gott få. Har det alltid varit ett gott få här? Ja, det vet jag. Titta! Ja, men jag undrar liksom att, alltså det här området liksom, vad är det till? Han var inte uppdaterad då. Var han inte? Nej, det var nej. Mobbad. Nej, det vet jag inte. Alltså, där är en picknickplats där uppe, såg jag, men jag hade önskat att det hände något mer här. Ja, så vi pratade ju på det när vi hade vår klubb innan Silent Witches. Att man kunde ju faktiskt ha event där ute, men... Ja, man kan ju ha kurajam, eller kurajamma kull och sånt skit. Det är ju bra yta för event där man behöver röra sig. Precis. Muren är ju dock inte riktigt uppdaterad, vill jag väl påstå. Nej, alltså det ingår väl kanske i byggnaden, så att, ja. Men då sticker vi... Var fint. Ja, det var jättefint. Då sticker vi till morsen. Men som sagt, de här långa träna tror jag inte uppdaterade. Det känns inte som det. Undra... Det är väldigt svårt när man ska gräva bara alla de blommorna. Mm. Undrar hur hennes trädgård ser ut, hon som har binare. Mm. Jag tänker här, sen är ju lite träd och så har man så... Det är så svårt inne i städer för att, som sagt, byggnaderna, nej, byggnaderna det är ju inte uppdaterade. Nej. Dessa är väl ju de var gamla. Ja, så om de ingår i byggnaden. Fast rosorna såg lite nya ut. Jo, rosorna såg nya ut. Ja.
Men som sagt, alltså som vi sa förut, vissa buskar och träd har samma texturer och de är placerade över hela Jorvik, så att när de uppdaterar ett område så uppdateras ju alla träna i hela Jorvik. Mm. Eller ja, det kan hända i alla fall. Ja. Nu sticker vi till tävlingen då, I guess. Jag tänkte att stallet borde ju inte, nej. Precis. Det är lite nya blommor här dock, men det var inte med alls. Ja, som sagt. Staketen, dessa, alltså liten detalj, men dessa staketen, de är så grymt fina uppdaterade. För det ser faktiskt ut som staket. Det ser inte ut som någon har tagit 4 plankor och tryckt ner marken bara. Nej. Och som sagt, lite träsk här, inte uppdaterat. Eller träsk och träsk, träskträd. Ja. Bättre sagt. Jag funderar på vattnet. Det är i alla fall lite nektar och sånt som är nyare. Många buskar. Oj, vilken fet mur det var här då. Tänk så här har ju alltid varit många buskar dock. Jäkla vilken fet mur. Oj. Där borta var det blommor. Men du, titta här, jag såg detta på detta trädet kom hit. Att det faktiskt är mossa och svamp på trädet. Ah. Det är en fräck detalj. Ja. Och på stenar också. Satt de coolt. Jo, men stenar, jag har alltid haft mossa, men jag tror inte jag har sett något träd som har haft det. Det är fräckt. Stockarna är ju också lite upptouchade. Mm. Alltså hela denna terrängen, för att jag tänker vår grävningsrunda nu. Man brukar komma här. Ta den där stenen. Sen ska man upp här. Men liksom, nu ser det mer ut som en liten väg här. Jag vet inte vad jag håller in där längre. Oh, de har uppdaterat den här båten eller vad fan är. Sluta svära. Tänk på barnen. Mm. Eller är den uppdaterad? Är den uppdaterad? Det känns som det, men ändå inte. Bunkern, menar du? Bunkern, ja. Alltså det är mycket växter på sig, har det alltid haft det? Tveksamt. Alltså kanske bara träna runt omkring som gör det. Ja, alltså tveksamt. Men som sagt, det är mycket natur och fint. Mm, jag hade velat kolla här lite vid vattnet. Jag har inte cyklat ut något vatten. Vattnet är fint nu också. Oh, extra intressant. Sorry, mina kära tittare. Men extra intressant är livets JS-inkomster. Här skippar vi inget sånt. Nej. Och det är också liksom, extra intressant! Liksom just extra intressant. Alltså jag kan väl berätta att när jag samlar JS i alla fall så brukar jag ju gräva. Vissa tar bara extra intressant, men jag brukar ta allt för att jag tycker att får man mycket skräp så säljs det bra till slut ändå. Ja. Men när jag trött tar jag bara extra intressant. Men det som är så bra med extra intressant är att man får liksom kläder från det och utrustning som säljs bra. För att det är sällan man får något nytt. Mm. Alltså du, kom här. Här är fler sådana mossträd. Mm. Alltså bara titta. Bara står man här. Tittar åt det hållet man jag och du gör nu. Så ser man att hela, alltså alla träden där är ju helt nya. Mm. Mm. Nej, me det like this. Det var en dålig start, men det blev bättre. Ja. Vi kanske tog det från fel håll. Jag kan tänka mig att Gröndal ser. Ja, fast det är väl bättre att börja med det sämre och sluta på topp. Ja, men som sagt, älskar den här busken. Mm. Lite träd. Jag vill titta hur... Nej, de uppdaterar träd här igen. Ja, det var det jag tänkte säga. Jag vill titta hur det ser ut här uppe nu. De här var ju gula, alltså när GÅD uppdaterades så uppdateras de här trenderna automatiskt också. Mm. För det var väl samma textur, men... Ja, men det kan ju vara att de vill ha det, alltså jag tänker det är ju GÅD-träd. Ja. Det är ju inte skördebygden träd. Så I att like det kan ju ha varit att i den gamla texturen har de haft samma träd. Och då har dessa fått dem också, men att de vill ha dessa träden här. Mm. Alltså murarna är ju skitsnygga. Mhm. Nu ska vi se. Gröndal ser vi ju fram emot. Kan vi inte reda ner vid stranden här? Jag gillar vatten. Eller det gör jag inte. Det jag kan tycka lite är stockarna. Det är så många stockar här som man ser det lite bättre. Men att de ser för lika ut. Alltså det är som copy-paste liksom. Ja, lite grann.
Jag tror det är Oscar som har gjort en random mute. Ja, men jag har hört att det har mullrat flera gånger. Jag funderar på om det var en motorcykel där nere eller någonting. Men det fortsätter att mullra. Jag tror det är Oscar. Jag kan göra. Kolla vinfälten. Ser verkligen ut som vindruvor nu. Lucky, lucky. Aj, man kunde inte springa igenom dem. Oj, jo, vissa kunde man göra, vissa inte. Okej. Okay. Den var ju dåligt. Aj, ja, alltså... Jag tror att vi hann göra det där eventet med, var det Hailey? Ja, Hailey och Drake. När man ska bara kuta åt ett håll utan att röra sig. Ja. Alltså det var så här typ att de sa, ja men inom typ den här och den här radien får ni ställa er hur man vill och så vinklar man. Sen skulle man bara trycka framåt tills man dör. Och man får inte, någonting. Ja, inte hoppa eller svänga någonting utan man ska bara kuta då. Precis, och då var vi här. Men då kunde man ju springa igenom vinfälten. Så jag hör att jag ekar jättemycket. Vad är det med det här idag? Oh, här är blommorna, rosorna. Wow! Här, du vet vad vi ska göra. Vi ska upp och ta svåra Gröndalstävlingen. Ja men vänta, jag ska bara kolla här. Här är det såna här rosor. Ja men jag skätade i hennes hus. Ja men det var bara rosorna, det var inget. Jag tycker vi tar svåra Gröndalstävlingen. Och så solljus genom träna, så oh my god. Och häxsvampar. Ja. Alltså man ser ju betydligt bättre nu alltså. Oj, oj. Oj. SSO. How are you doing, tree? Ja, man kan inte gå igenom den. How are you feeling? Men jag hade varit göra Gröndalstävlingen den här svåra och se hur de har ändrat på den. Det kan vi göra. Vi kan resultattävla den. För jag vet inte om jag levlar sen idag. Ja, då har jag en levlad häst. Ja. Då behöver vi inte köra fort då. Vi kan köra långsamt. Ja, jag bara tänkte liksom för er som tittar oss. Ja, eller så går man runt. Jaha, det var ett hopp då. Do you see this? Va? I luften. Åh, herregud. Snyggt. Och här det är någon fler här framme. Ja, tävlingen har vi inte riktigt blivit uppdaterad. Nej, jag börjar fundera på om detta kommer till för att vi har startat en tävling. Ja, för de här hindren har ju kommit i tävlingen så att... Ja, man ser att hindren musiken! Inte... Den är musik! Var det inte den som... Du? Var det inte den som var när vi gick med fölet? Det kan det vara. Eller i den här dressyrgrejen, för det känns bekant. Ja, för så jag tänkte att det var den Lisa spelade när vi skulle hitta henne. När vi hade fölet med oss. Kan det vara? Eller är det dressyr? Oh, jäklar, jag ser ingenting. Nu ska vi se. Och här var, oh vad fint. Alltså, många fina bilder här alltså. Och så de här plankorna, det älskar jag. Ja, jag tänkte säga att jag gillar den detaljen. Faktiskt. Och herregud, här var det snårigt. Men som sagt, för er som tittar, jag tänkte liksom att gör vi den här tävlingen så får ni och vi en... vänta lite. Oj, where is this? Här är stocken. Oj, ja men det har ju varit en liten stock där. Japp. Jag tänkte liksom, gör vi tävlingen så hinner ni i alla fall se, eller hinner se. Men det är lättare att visa. För att då rider vi verkligen genom Gröndal. Ja, fick jag göra. Ja, det fick du. Ja. Oh, ja. Nej men fortsätt och jag kan följa efter. Ja. Alltså det känns som en helt ny skog. Alltså ett område. Här var ju verkligen det där. Wow. Har det alltid varit en kulle här? Ja, oh, det är Oscar här hemma, hör jag då. That's thunder. Och jag ursäktar om musiken är hög. Jag kan inte göra så mycket åt den just nu. Var är du? Jag hittade en kulle som kändes inte effekant. Ja, så du stack på eget håll då. Oh, vad fint här. Här är ekorra. Nu kubbar jag eftersom Linda ändå har lämnat oss. Oh my god, det är ju björkar här. Och här var ju då där jag och Linda kom. Och så rider man upp här. Sådär. Var är du?
Jag är någon annanstans. Jag har tänkt försöka hitta dig, men jag vet inte vad jag blev av med dig. Jag har några enstaka björkar lite här och var. Oj, nu rider jag hit och sedan. Jag rider tävlingen baklänges typ för att hitta dig. Ja, så långt bort är jag inte. Jag är mer uppåt. Jag är mer rider uppåt. Oh! Här var det fint. Där är du stå still. Nej. Eller så står du inte still. Hallå. Hallå. Ja, Gröndal, alltså 10 av 10. Ja, gud ja. Nya vägar och... Förutom att det är lite träd i luften, men... Eller det kanske inte är nya vägar, det är bara att det är så ljust och så... Alltså, jag tror att de har touchat dem lite också. Ja, alltså kolla bara. Bara kolla rakt ut här liksom. Alltså jag älskar de här björkträden. Ja. Och där är någon med en gammal kär. Det är nog Abby. Det är Abby, ja. Ja. Men jag funderar på om hon spelar in också. Jag vet inte. Det gör hon nog för att hon stannar inte och gör det. Ja. Oh well, ska vi vidare? Ja, ja. Kom se. Ja, jag tror hon spelar in också. Ja, och... Jo, men det gör hon för hon ska se upp henne. Så jag tror hon gör det. Fast hon brukar spela in med macken. Oh well. Ni som undrar varför vi inte typ så här vinkar eller någonting, det är för att som sagt när vi spelar in så vill vi inte öppna chatten. Mm, precis. Inte för att vi är global nu, men... Nej, men som sagt, vi reder runt här och visar i alla fall att vi såg henne. Och vi... Och vi brukar faktiskt skriva sen när vi är klara liksom, ja vi såg dig men vi spelade in. Och att vi, som vi sa, att vi spelar ju faktiskt själv också in. Mm. Så... She knows the drill. För vad jag vet så brukar inte hon öppna chatten i heller. Så det är chill. Folk förstår. Ja. Jag vet inte uppdaterat här är dock. Träd. Alltså det är ju ganska glest här redan från början. Så att... Jag alltså, vet staketen inte. Staketen ser jag ju. Och träden. Och stenar och mark. Jag är dock lite... Alltså Sara... Nyfiken på hur hela öppningen ser ut. Alltså där det bara är helt öppet. Vi kan ju sticka över bron till... Ska vi sticka till den här kullen med runtstenarna på? Ja, bara titta. Ja, precis. Vad ser träd? I see denna trees! Oh, här är lite buskar faktiskt. Ja. Yeah. Denna videon blir ju lite längre och ni får ju själv välja hur mycket ni vill titta, men... Vi tycker det är kul att spela in. Det är rätt kul att titta tillbaka och sen liksom, oh, vi var med på detta. Ja. Och liksom, jag ångrar egentligen att innan de började uppdatera alla områden att jag och Linda typ inte sprang runt och typ bara spelade in på massa ställen. Alltså vi har ju spelat in på ställen, men liksom att man spelar in naturens overdrive för att då hade man kunnat jämföra dem också. Ja, här uppe var inte uppdaterat. Men grejen är att den här uppdateringen hintar de ju inte om. Nej, och jag tror att det är för att de vill att folk ska vara mer glada när den kommer. Alltså folk är glada ändå, men det blir lite mer surprise nu. Ja, precis. Alltså jag tror inte vi behöver springa runt överallt här. Nej, gud nej. Men som sagt, det är stenar, träd. Och buskar. Ja. Det är liksom inte lönt att vi springer igenom hela glömda hederna. För vi ska liksom upp här och så ner till Jorvik och allting. Aj. Mm. Men då sticker vi mot Goldsbur. Ja, vi rider dit va? Ja. Här tar vi inga transporter. Nej, så det är faktiskt synd att vi inte gjorde en sån här när de uppdaterade första gången. Att vi inte gjorde en typ overdrive på de andra områdena som man hade det att titta tillbaka till. För det är ändå rätt kul såhär, oh, så här såg det ut en gång i tiden. Mm. Får vi sitta och kolla på våra gamla YouTube-videos? Jo, men vi har ju inte spelat i naturen på det sättet. Nej. Det har varit så fokuserat på Let's Plays. Men ja. Alltså undrar om Dinodalen kommer komma innan årets slut. Eftersom de har släppt Gård och Skördebygden så snabbt och tätt in på varandra. Alltså jag tänker, vad är det kvar? Det är Dino Syd. När Sydhuvan har fått så. Jag tror det. Typ ish. Ja men de fick ju något sånt litet lyft när de gjorde om ranchen och allt det. Ja, men jag tror alltså, bara lite så här, playing in my head, så hade det varit kul om de uppdaterade Dinodalen till julen. Mm.
Her ser man også liksom kullerne og stengsel. Herregud. Kommer det ut någonstans? Och här inne känns det väl. Jo, men som sagt, jag tror fast granarna har varit uppdaterade. Ja. Sen innan. Några av dem i alla fall. Några ja. Ser nya ut. Några känns som de har varit här innan. För det känns lite bekant. Mm. Vi kan rida ner här vid Gadey. Ja, för här känns det inte så annorlunda. Alltså, nej. Oh, silrosfälten. Så silveros? Silros. Jag tyckte att silveros var det. Nej, solros. Oh! Va? Ja, lite fina buskar. Och veteängarna tror jag har varit uppdaterade sen innan. Ja. Sen silverglade uppdaterades tror jag. Här är ett stort träd som är nytt. Sen vet jag inte hur långt det är vi springer ner på hans gård, för det är ju liksom blommor och träd där också. Ja. Åh gud, hicka. Däremot här kanske. Aj! Krock nästan. Nej, så jag tror faktiskt att din... För att vad är det? Det är din och dalen kvar sen. Jag och ja. Sydhoven, om de nu vill göra en all-all-update om den. De gav ju dem lite nya blommor och sånt, vill jag minnas. Ja, och gräset blir uppdaterat och... Mm. Och Mistfall är ändå så pass nytt, så jag tror inte att det är vad fin den här hagen blev. Ja, hästarna rör sig inte lika mycket. Är det inte lite nya hästar här inne också då? Jag undrar, jo det är uppdaterade hästar, men jag undrar om de har varit uppdaterade eller inte. Tveksamt. Arabiska fullblodet tror jag har varit. Jo, men det där är ju vår starthäst också. Alltså, ja. Inte vår starthäst, men den färgen har jag Linda på vår starthäst. Den brukar inte... Ja, jag vet faktiskt inte. Det är så svårt. Men jag tror de har satt in nya hästar där faktiskt. Eller om det är för att det är uppdaterat som de känns nya. Ja, men precis. Han höna. Nej, men så det är ju bara dino typ. Så jag tror att de kommer göra det. Vill du sticka ner här och köra och grid upp igen till Jarlaheim eller? Alltså jag tänkte över till paddock-tävlingen. Eller paddocken. Ja. Tar vi Jarlaheim sist? Ja, vi har ju ändå, vi ska kolla in dressyr, alltså den är ju inte ny egentligen, men nej. Vi checkar den bara, nämner den. Det är ju Silversångsring, den som är dressyr kan vi spela i restaurangen. Jo, och vi ser ju på ön där att det är ju ingen uppdatering whatsoever. Förutom träna. Ja, men jag tänker den ön där borta är träna uppdaterad verkligen. Ja, de döda. De döda träna. Den ser så gammal ut att det är märks knappt. Åh, så mysig! Ja, vad fin. Mys. Mysig. Vattnet ser ju mycket blåare ut också. Lilla skäckettisen. Lilla ponysen. Man har blivit av med hela. Hallå. Jag har ingen staket längre. Det har vi aldrig varit. Rymma. Jo, här har vi vattnet som har delat av. Eller? För jag för mig att jag har kunnat glida ner här i alla fall. Det har kanske varit ett litet öppet område. Ja, för nu kan de ju springa. Helt. Oh, herregud, den har börjat röra på sig. Och pumpen har ju varit uppdaterade sen innan. Mm. Jag tänker, här har ju fått lite, det har blivit mer alltså så här, placerat i en rad liksom, det är inte bara huller om buller. Mm. Det har faktiskt sått och planerat ut. Inte bara, oj jag tappade hela fröpåsen. Och här uppe har vi de där jäkla träden igen. Ja, men som sagt, jag tror att de här granarna har varit uppdaterade. Mm. Ska vi sticka in vänster eller ska vi rida rakt? Jag tänkte vänster. Eller ska vi över till Golds, Jarls, för vem den nu är nu? Sandfield. Sandfield, den enda jag inte sa. Det här var lite synd. Alltså, de har ju lagt till detaljerna och allting. Så. Ja. Detaljer, eller vad? Ja, så jag tänkte på de här gilangerna och ballongerna. Det är ju som att tävlingarna kommer tillbaka, liksom. Alltså hela evenemanget.
Men det har du ju inte. Alltså det, nej, det är ju inte uppdrag eller någonting, utan det är bara att yes, det är bara att folk uppskattade dressyrtävlingen, så de har tagit, eller dressyrbanan, så ja, satt in den igen. Det är inte så mycket här heller. Det är träd. Här. Oj, här. Gläsare. Ja, här var det typ ingenting. Här har blivit gläs som in i bomb. Herregud. Och en picknickplats. Och här har blivit väldigt glest. Ja, vad fan. Har ni hittat röjsågen? Jag tänkte säga, ni som har sett våra Quinn och Daphne-videos har ju sett när vi har questat här för ett, okej, det är ett tag sedan nu, men då var det ju helt fullsmockat. Vad ska du nu? Jag tänkte vi tar ett stall och går ner. Jag blir finare. Aj, tror dock inte är så mycket i stallet heller. Och här är de, ja, så de görs där när man kommer in. Oj. Är de uppdaterade? Nej, inte träden, men det känns som att det är typ någon annan ljus. Men du, titta. Affären är ju tillbaka. Ja, butiken är tillbaka. Oj, jag kunde gå runt. Ser du hur jag står? Nej, de har ju lagt till en sån här väskeföremål. Ifall man äger det. Va? Ser du, är det kvar i shoppen? Nej, men jag äger ingenting här så jag kommer inte kunna säga det. Hej. Men att de har, hade ju den här texten, du äger redan det här föremålet. De har ändrat den texten till orange. För den var ju grön innan. Plus att de har lagt som en symbol i vänstra, längst upp i vänstra hörnet, i en grön väska typ. Som visar väl att du har redan det här föremålet. Orange texten varit länge dock. Det var den igår också. För att jag var tittat på grejer i gallerien igår. Så jaha, okay. Där. Dessa äger de ju. Lila. Ja, ja, okej. Okay, där är den gröna. Jag trodde inte att det var tillbaka också. Jag har ju det blåa och det rosa lila ridinstruktörs. Jag tycker faktiskt de är rätt fina. Mm. Ja, vi skulle ju inte shoppa, men... Är du ute ur shoppen? Nej. Ja, men såg du, titta, jag står så här redan. Snyggt. Hästarna är inte tillbaka, de man kunde köpa under öppet hus. Och det är jag ändå, jag köpte ingen av dem, men jag är ändå lite glad för det eftersom de sa att det var limited till öppet hus. Men det känns ju som att de lär komma igen. Den här tjejen är ny. Uppdatera kanske nej, ja. Nej, för där rider runt en tjej på en Shire. Nej, lite hon. Nej. Den lusnefärgen finns för övrigt inte. Nej, det var lite fräckt. Den var jävligt fin. Mm. Sån hade jag velat ha. Ja, och här är ju då dressyrkyllafräsen. Det var ju det. Jag och Linda hade lussar sist vi var här också. Ja, jag är en andalusier. En andalusier? Vi ser din tjocka rumpa här. Oj. Oj. Och så har en jättefin träd. Det har min med. Ska vi... Still! Och en, och två, och tre! Oj! Kropp! Dish, ja. Dish. Anyway. Men det var allt, ja. Vad vi hade här i Lindas rumpa. Jag ska se lite snabbt för att nu... stängde jag ner där, men vi fick faktiskt en hint till nästa vecka. Som sagt, jag tror inte att de hintade om denna veckan bara för att de ville att det skulle komma som en surprise. Nu ska vi se. Ja, just det. Det var att de skrev så här. Vi är så glada att ni tycker så mycket om våra andalusiska hästar. Nu kanske ni gissar vad som kommer nästa vecka. Hmm. Möjligt en... fler färger till Andalusien. Vad ska du nu? Jag hittar höbala här, så jag tror att de har bara copy-paste. För att här var ju klapphögen. Klapphagen. Klapphögen. Och det är en hand här, men det är ju... Det är ja, bara höbalar, så att... De har ju bara lagt in eventet på nytt. Ja, jag tror att de har gjort det lite lätt för sig. Och här ja, är ju kuddarna igen och sådär. Ja, nej, men det var liksom så. Och då så hintar de väl om att det kommer fler färger till Andalusien. Mer eller mindre. Och det är väl de resterande färgerna, för de hade ju lagt ut en bit på alla andalusier som fanns. Ja, förhoppningsvis kommer det in till appen också. Det är dock inget jag lovar, men det känns som det. För att jag såg i morse att deras app hade en uppdatering med bugfixar. Så att de kanske släpper en andalusier där också. Det var trevligt.
Det hade varit trevligt. Eller en annan ras. Billigare andalusier. Ja. Yes. Men ja. Det var allt vi hade. Videon blev väl lite halvlång. Men, så får det bli ibland. Så får det bli ibland. Ja. Ni får liksom gilla, kommentera, prenumerera. Klockan. Everything. Everything. Och så får ni som alltid ha en fantastiskt bra dag. Så ses vi nästa video. Yes, bye bye. Bye.